Honey! Det här är vi när vi inte är seriösa. Jag tror hon förstod det. Vi älskar varandra, men vi dissar varandra rätt mycket. Det är vår relation. Ja, och jag kanske verkar som en huge bitch. She's not. She's alltså det är bara en jargong. Ja, det är det. Det bara är så. Ja. Det kanske ser lite märkligt ut. Vi älskar varandra över allt annat. Och det funkar för oss. Mm. Det är ett hårstrå där på linserna. Jag vet inte. Ja, det kanske är. Ja. Oj. Hej på er! Tjena! Idag ska vi prata om, är vi straight eller ett gay couple? Jag vill bara börja med, eller vi kan börja med att säga i den här videon, tack så jättemycket för all fin respons vi har fått. Jag var ju med i ett reportage. Eller i VF. Alltså Värmlands Folkblad. Ja. Och efter det så blev det typ en spin-off. För Göteborgs-Posten ringde och intervjuade båda oss. Och den här artikeln har gått vidare till olika tidningar. Så att vi vill bara tacka jättemycket för att vi har fått jättemycket kärlek. Och jättemånga som har kollat på den här transvideon som vi gjorde, första videon. Det är skitkul. Ja, det är så jäkla kul. Det går inte ens att förklara glädjen. Alltså vi satt här igår och bara... Ja, vi var helt excited on life typ. Ja. Men så vi vill bara börja med att säga tack så jättemycket. Vi har fått många frågor. Är vi gay? Är vi straight? Vad är vi? Och, ja. Vi vet inte riktigt själva vad vi är. Nej. Det beror ju på. Ja. För det, alltså, i vårt samhälle idag så vill man ju sätta en label på allt. Så att vi ska diskutera lite om vad vi tycker, hur vår syn på det hela är. Det här är ur vårt perspektiv, så vi vill inte att, alltså vi hoppas inte att vi trampar någon på tå, alltså något annat, alltså trans couple på tårna, eller straight eller gay eller whatever. Det här är alltså hur vi tänker på saken. När vi träffades så hette jag fortfarande Elin, och jag har bara varit med tjejer, alltså i förhållande och så. Och så jag har ju alltid sett mig själv som gay. Och jag hette ju Elin en månad in i vårt förhållande. Så att jag var ju gay, helt klart. Och innan jag träffade Adrian, som sagt när vi blev tillsammans så hette ju du Elin. Ja. Och jag hade aldrig varit med en tjej innan. Nej. Vilket gjorde att du var my first. Yeah. Och som sagt, en månad in i vårt förhållande så bytte jag Adrian namn. Ja. Vilket gjorde att i ungefär en månad så hade vi alltså ett lesbiskt förhållande. Ja, precis. Vi var ju gay liksom. Ja. Vi var ju ett gaypar. Vi har ju själva liksom diskuterat med varandra och tagit upp, men vad är vi egentligen? För såhär, är vi straight? Not really. No. Skulle jag inte säga. Alltså, för grejen är, jag har ju fortfarande kvar alla mina female parts. Så då, alltså för att typ dela upp det, hur man ska se på ett förhållande, eller hur jag tänker att man ser på ett förhållande. Jag identifierar mig som man. Jag säger att jag är Adrian, jag är snubbe. Men jag har fortfarande female parts. För jag har inte bytt. Jag har inte liksom gjort operationen. Så då blir det, i mitt huvud så är det så här, okej. Alltså ska man gå efter hur vi ligger, då är vi ju gay. That's very much information. Men det fattar ni ju. Ja. Så att om man ska gå efter hur vi ligger, så vi är gay. Ska vi gå efter vad jag säger typ, eller alltså hur i vårt förhållande i övrigt, när det inte kommer till that part så är vi ju straight eller liksom. Men jag skulle säga att vi var straight. Men jag sa ju det. Ja. För när du bytte namn och började utredning och allting, och vi liksom pratade mycket om det här, då var det liksom, jag blev ju såhär, men vad innebär det att jag är? Eller liksom, vad är min label? För att alltså, jag är inte så jätte-into att jag är det här, du är det här. Alltså jag bryr mig inte riktigt. Så vi skiter ju i labels egentligen. Vi bryr oss inte. Det är bara för att kunna förklara för andra enklast möjligt. Det finns ju någonting som heter pansexuell. Vilket betyder att du inte bryr dig om alltså könet överhuvudtaget. Att man blir mer liksom kär i personen och personligheten. Så vill man sätta en label på mig så är det väl pansexuell, eftersom att jag inte brydde mig om du var tjej eller kille. Ja, exakt.
Men det är ingenting som jag känner att om någon frågar mig så säger jag är pansexuell. Utan jag känner så här, jag är bi. Ja, det skulle jag också säga. Sen så förstår jag att det finns de som vill kalla sig pansexuell. För det förklarar lite mer liksom att I really don't care om det är tjej eller kille. Liksom, eller någon som genomgår ett könsbyte eller liksom sådär. Precis. Men jag ser mig själv som bisexuell. Och jag ser vårt förhållande som ett gay-förhållande. Men så skulle jag nog också säga. Jag är ju straight helt plötsligt. Jag kom ju ut som gay och var gay eftersom att jag var kvinna. Eller vad man ska säga. Jag var alltså kroppsligt tjej och jag var bara med tjejer. Men tänker du själv nu, liksom, skulle du säga till någon du träffar att men jag är straight eller jag är gay? Alltså för mig blir det ju typ att jag säger att jag är gay. Men det är ju för att jag är van det. Jag bara, men jag är gay. Och sen bara, nej just det är jag inte. Men för grejen, jag, eftersom att jag identifierar mig som man. Och jag ligger bara med tjejer. Nu ligger vi bara med dig. men bara för att make it clear så är jag straight, skulle jag säga. Men alltså det beror ju jättemycket. Du är straight men vårt förhållande är gay. Alltså ni hör ju att det är så. Det är liksom, vi vet ju inte ens själva. Nej, det är omöjligt att veta. Det är så här, eftersom att vi inte som sagt bryr oss om labels så har inte vi riktigt lagt ner energi till att figure it out. Alltså det är så här, vi bryr oss inte. Nej. Alltså jag känner typ att det är jättebra att det finns labels egentligen. Som förklarar. Som förklarar. För alltså folk som säger att de är pansexuella, skitbra, härligt för er. Folk som säger att ni är straight, gay, whatever. Alltså jättegött att ni vill sätta en label och det blir mycket lättare i samhället när man gör det. Men vi har ingen aning om egentligen vad vi är. Och vi typ skiter i det egentligen. Jag tycker inte att det är det som är viktigt. Liksom. Nej, alltså den här videon är ju typ för att vi ska typ tala om hur vi tänker för att när folk har frågat oss så har inte vi riktigt kunnat förklara. Eller vi har inte riktigt kunnat sagt såhär, men vi är gay eller straight. Alltså vi har inte vetat typ. Det är inte ett enkelt svar. Nej, så verkligen inte. Att nej men vi är gay eller vi är straight. Det är alltid samma, man måste förklara liksom. Ja, precis. Så att jag vet inte vad vår slutsats är egentligen. Slutsatsen är att jag känner mig straight, hon känner sig bi och vi har ett gay förhållande. Det är typ det. Det hade vi inte ens pratat om innan. Nej, det hade vi inte. Ja, men det är våran definition av vad vi är i alla fall. I förhållandet. Så nu vet ni det. Nu om ni har funderat. För vi har faktiskt fått frågor om det. Det här är hur vi ser på vårt förhållande just nu. Ja, precis. För att när jag har börjat på testosteron och när jag opererar bort mina bröst och allt sånt, då kan jag känna annorlunda. Att men jag vill kalla vårt förhållande straight. Men i nuläget när jag inte har börjat på testosteron och inte opererat bort brösten eller gjort någon annan förändring än mitt namn, så ser jag fortfarande som ett gay-förhållande. För att det enda som har förändrats är mitt namn. Självklart, jag ser mig fortfarande som man. Det har ingen annan betydelse. Men just nu hur jag och Cornelia tänker på våran relation, det är gay. Och det för mig är inte jobbigt att säga i nuläget. Det kanske förändras, det vet vi inte. Men sen tror jag också att det är för att du är väldigt öppen och pratar om hela situationen. Jag tror att det här kan vara ett väldigt, väldigt känsligt ämne för andra par som går igenom samma sak. Absolut. Om personen som går igenom könsbyte tycker att det är liksom ett touchy subject liksom. Och då måste man vara försiktig med hur man frågar, hur man approachar liksom, och sådär. Men eftersom att båda vi två är väldigt öppna med att prata om det och inte tycker att det är något konstigt, så är det liksom att du tycker inte att det är jobbigt att säga att vi har ett gay-förhållande. Nej, absolut inte. Så att, som sagt, det här är vårat tänk, vårat prat. Och vi är som sagt väldigt öppna. Och med den här videon så vill vi bara klargöra en gång till att vi vill absolut inte trampa någon på tårna. Det här är hur vi ser på vårat förhållande. Och alla andra förhållanden, det är liksom upp till er själva att sätta en label eller inte på. Jag menar alla förhållanden ser olika ut. Så att
det här är bara våran. Tack så mycket för att ni kollade på det här klippet. Ni får jättegärna prenumerera på vår kanal om ni känner för det. Gilla också, glöm inte det. Tumma upp. Ja. Så ses vi i nästa video. Ja, men det gör vi. Ha det bra. Bye. Bye.